Det här är en Audi RS4 och jag vågar nästan säga att den här generationens RS4 är den sista riktiga som någonsin kommer göras. Låt mig förklara varför. Och för att jag ska kunna förklara måste vi vrida tillbaks tiden. Allt började egentligen med Audi Quattron på 80-talet som revolutionerade rallyvärlden, och ni känner ju igen den här bilen, den var ju extremt framgångsrik inom rally. Och den här kan man verkligen säga banade väg för Audis framtida prestandabilar, för att på 90-talet tog Audi nästa steg med deras RS2. Och den här bilen utvecklades egentligen i samarbete med Porsche och bevisade att en kombi kan ha sportbilsprestanda. Audi gjorde sedan deras S4 generation B5 med en 2,7 liters dubbelturbo V6, och det här inspirerade Audi till att ta konceptet ännu längre, vilket resulterade i den första RS4 som släpptes då 1999. Motorn baserades på samma maskin som satt i Audi S4, men den här byggde de tillsammans med Cosworth för att få ut 380 hästkrafter. Och RS4 var ju uppenbarligen väldigt populär, för att några år senare kom ju B7-generationen år 2005. Och den hade en 4,2 liters V8 med 420 hästkrafter. Många av er kanske tycker det är lite idag, men ni får tänka att det här var 2005 och att ha 420 hästkrafter i en kombi, ja, det var ganska fett. Ett par år senare, år 2012, kommer Audi med B8-generationen, också med en V8 men med lite förbättrad effektivitet och prestanda. Och sen till sist den fjärde och nuvarande generationen B9, det är en sån vi tvättar idag, och här valde Audi att återgå till en V6, så den här har en 2,9 liters dubbelturbo med 450 hästkrafter. Och det är nu vi kommer till kruxet, för att den kommande generationen av RS4 kommer istället att heta RS5. Väldigt förvirrande, jag vet, men googla, det är verkligen flummigt. Och den här kommer istället bygga på en hybridplattform. Det innebär att i den första RS4 någonsin så kommer ha en liten elmotor. Och ja, hybrid har ju sina fördelar, men jag tror att vi alla kan hålla med om att det inte riktigt blir samma sak. Och det är därför den här RS4, alltså generation B9, i mitt tycke är den sista riktiga. Och nu när den är helt ren kan jag visa mina favoritsaker på den. Det första jag tycker är jäkligt nice, det är den här Quattro-loggan här. Jag vet inte riktigt vad det är, men det bara får hela fronten att se riktigt nice ut. Nummer 2, keramiska bromsar. Och nummer 3 måste vara den här brutala breddningen som både är på framskärmen men också bakskärmen som sträcker sig över hela bakdörren. Och det sista och nästan viktigaste med den här, det är att det inte är en hybrid, så att det här är verkligen raw power. Och när vi ändå är på insidan så gillar jag den här ratten, den är riktigt nice med Alcantara, och stolarna är också väldigt sköna. Så kommentera nedan, vad tror ni? Är det här den sista riktiga RS4 eller kommer hybridplattformen kunna leva upp till de tidigare generationernas storhet?